Maria, du har en hyra på 4500. Jag har några frågor angående inkomster. Vad har du för inkomster just nu? Jag vet att mammaledigheten har tagit slut. Det jag har nu är barnbidrag. Barnbidrag. Och hur pass mycket är barnbidraget som du får? 1050. Det är ett barn jag har. Får du något från din partner, din före detta? Han brukar hjälpa till lite grann. Det kan väl bli typ 1000 kronor i månaden. Det är mest jag som har Klas. Okej. Så det är 1000 kronor i månaden. Maria, jag undrar, har du sökt bostadsbidrag? Nej, det har jag inte. Vet du hur man gör? Nej, det vet jag inte. Det gäller att ta kontakt med Försäkringskassan. Är det någonting som du skulle kunna göra? De sköter det här med bostadsbidrag. Jag kan ta kontakt med dem. Okej, det skulle vara bra om du kan ta ett tur med det innan vi träffas. Okej. Bra. Har du andra inkomster? Nej, inga andra. Och vad har du för utgifter utöver hyran? Elen, det är väl kanske... Ja, el. 150-200 kronor i månaden. Okej. Och du sa att din son Klas, han är på dagis. Ja, precis. Så det är barnomsorgskostnader. Ja, fast det är ganska lite eftersom jag inte har så höga inkomster. Så. Nej. Men det finns. Och hemförsäkring har jag också. Hemförsäkring, bra att du har det. Och hur det har du redan sagt. Resor i samband med arbete, när du får ett arbete? Ja, alltså jag behöver ju ett busskort för att kunna åka. Ja, okej. Har du skulder eller någonting som pressar dig ekonomiskt utöver dina utgifter? Jag har lånat en del pengar utav min mamma och lite bekanta så att det måste jag betala tillbaka någon gång. Privatlån. Ja, precis. Och sen tror jag att jag har någon gammal telefonskuld också som är på något intrum eller något sånt. Har det gått vidare till inkasso? Precis. Inkasso? Ja. Inkasso. Andra skulder som trycker på? Nej, inte som jag känner till, tror jag. Så privatlån hos din mamma och du har några gamla inkassoskulder, telefonräkningar. Stämmer det? Ja, precis. Finns det några tillgångar? Nej. Sparade pengar? Nej, alltså jag har ju ingenting på banken eller så. Nej. Bra. Och nu... ditt information om Klas, han heter Klas Andersson, stämmer det? Ja, precis. Och hans personnummer, tack. 130228. Han fyller år om några dagar. Ja, precis. 3759 på slutet. 59, okej. Ja. Och han går dagis? Ja, precis. Vi har precis haft inskolning. Och har jag förstått det rätt, du nämnde att Peter har Klas ibland. Delar ni på vårdnaden eller hur ligger det till? Ja, alltså vi har delad vårdnad och tanken är väl att han ska vara halva tiden var. Men det brukar bli att han mest är hos mig. Oftast hos dig? Ja, Peter jobbar ju och sådär. Så. Okej. Tack för det. Är det någonting annat som du vill berätta för mig just nu? Nej, jag tror inte det. Jag vill bara komma igång. Bra. Nästa steg för oss är att jag hoppas att du har tid att träffa mig. Jag har en tid på torsdag nästa vecka. Klockan 10. Skulle du kunna komma till kontoret? Vet du var det ligger? Det ligger väl i centrum. Stämmer. Hur ser det ut för dig klockan 10 på torsdag nästa vecka? Jo, men det går jättebra. Går det bra med Klas, med barnpassning och bussar? Ja, det ska gå bra klockan 10. Utmärkt. Vad jag gör nu, Maria, jag skriver rent den här blanketten som jag har jobbat med
under vårt samtal. Jag kommer att skicka hem till dig just den blanketten plus lite till frågor. Del 2 heter det av det här verktyget. Och jag hoppas att du har tid och lust att läsa igenom det som jag har skrivit, kolla att det stämmer. Och sen att du tittar på alla frågor som kommer in det här del 2 som ingår. Och att du ser om du kan svara på så många som möjligt innan vi träffas. Och att när vi träffas du har blanketten med mig. Finns det någon svår fråga, vi hjälps åt. Så du behöver inte oroa dig om det är någonting som du inte kan svara på. Okay. Vad säger du om det? Jo, visst. Utmärkt. Så om jag förstår det rätt, det är så att du är ensamstående. Du har din son, Claes, som fyller år om några dagar. Mm. Du har andrahandskontrakt genom din före detta, Peter. Mm. Stämmer det? Ja. Du har sökt jobb under den här månaden utan att få... utan att lyckas just nu. Mm. Du har några gamla elräkningar, inkassoskulder. Du har behövt... Nej, inte elräkningar. Jag har telefonräkningar. Telefonräkningar. Mm. Bra att du rättar till det. Jag har det missuppfattat. Du har ett privatlån från din mamma. Ja. Du har en hyra på 4500. Mm. Och du behöver ekonomisk hjälp. Du har inte sökt bostadsbidrag, men du ska undersöka det. Ja, just det. Ja. Okej, så det stämmer för det mesta? Ja, jo. Jag ser fram emot att träffa dig klockan 10 på torsdag nästa vecka. Jag heter Steve Wicks och jag kommer att skicka det här brevet redan idag, så du bör ha det imorgon. Jättebra. Vi ses nästa vecka, Maria. Ja, okej. Ha det bra. Bra. Hej.